Hej, jag heter Peter Gerhardsson och är förbundskapten för damlandslaget i fotboll. Vi är ju ganska många som jobbar i damlandslaget och den här bilden använder vi inför OS. Och hope for the best, prepare for the worst. Och det kan man väl säga att det blev precis så med en straffförlust i finalen, så var det kanske absolut värsta scenariot. Så ibland är det så här, och kopplat till mig så är det också kanske till min vardag att som hörselskadad, så ibland så fungerar inte batterierna, ibland är det lokaler som inte fungerar, akustiken är väldigt dålig. Människor som knappt rör på munnen och pratar, att jag har någonstans att jag hoppas i alla situationer jag går in det bästa, men ibland så kan det också bli det värsta. Så att en del som man får lära sig både i livet och i jobbet. Jag tycker Rasmus Thome Wallin, vår fotbollspsykologiska rådgivare, har hjälpt mig och hjälper laget också med den här typen av tankar. Jag har jobbat som fotbollstränare, varit fotbollsspelare innan och jobbat som fotbollstränare i många, många år. Och emellanåt så uppstår det problem, exempelvis om det är väldigt blåsigt på träningarna, så kan det vara problem att höra spelarna ibland. Och även om inför matchen är det musik på och så vidare, så blir det väldigt högt. Och akustiken är ju liksom inte den bästa ute på en fotbollsplan. Jag tänkte berätta lite hur det upptäcktes, eller min hörselskada upptäcktes. Och det var runt 2000, år 2000, det vill säga jag var i 40-årsåldern när jag dels var fotbollstränare. Jag jobbade också som polis. Jag jobbade även på Svenska fotbollsförbundet med tränarutbildningar. Och jag är även på ett fotbollsgymnasium, så jag hade alltså vid den tillfällen fyra olika jobb och väldigt intensiv period i mitt liv, men jag tyckte det fungerade bra. En människa som jag evigt kommer att vara tacksam var den polischefen som vid det tillfälle när vi var ute och åkte bil sa till mig att Peter, jag tror att du hör dåligt, sa han. Och jag varit väldigt tveksam, men han stod på sig, och det slutade då med att jag tog kontakt med en hörselläkare i Uppsala och gick dit. Och jag glömmer aldrig det första mötet där när jag gick in. Det var en väldigt stor man från ett nordiskt land, så hade lite brytning. Men pratade väldigt högt, väldigt tydligt, och frågade mig vad problemet var, och jag berättade lite. Och jag kände väl då att det här är inte några problem, utan jag hörde precis allting han sa. Men så helt plötsligt så bara tog han upp handen och satte den för munnen, och jag hörde ingenting i stort sett. Och han sa bara, Peter, du är hörselskadad, sa han. Så vi ska kolla upp det här. Och sen kollade man upp, och jag försökte väl skydda mig själv på något sätt och säga att det var stress, jag hade så mycket jobb, utan egentligen att jag kände mig stressad och att det var det som var orsaken till att jag var hörselskadad. Men när det här väl kom så var det klart och tydligt på båda öronen samma. Det var diskanten som var dålig, vilket gjorde att Alla de här höga ljuden hade jag svårt att uppfatta. Och han sa det liksom att det här är troligtvis medfött. Och eftersom det såg ut ungefär på samma sätt, så var det liksom det, att det var medfött och det där. Och jag började väl då, och är fortfarande väldigt tvivlande till hur jag i 40 år kunde undgå att det här upptäcktes, om det nu var medfött. Och har fortfarande funderingar på när det kunde inträffa, när var det här.
Eftersom man jobbat som polis, man har gjort militärtjänst, så genomgår man ju hörselundersökningar, och det gjorde man även i skolan och så vidare. Så att det var det, och när jag pratade med mina föräldrar så sa inte de någonting om det här. Och min mamma, hon tyckte väl att jag var ett livligt barn och att jag pratade väldigt mycket och hade svårt att sitta still och lyssna och så vidare. Så där. Men det var väl, jag tolkade väl mer som en, ja, att jag var så. Om det var något tecken eller någonting sånt där, det vet jag inte. Men den här doktorn, han ville också, han sa att vi skulle kunna sjukskriva dig, sa han. För att det är så pass påfrestande att vara hörselskadad. Och, jag hade ju inte känt det eller hade behov av det då, så att det var någonting som jag absolut inte ville. Så att med tanke på de jobben jag hade och hur jag trivdes och allting, så fortsatte jag. Men jag fick de här hörapparaterna då. Så en fråga som var lite konstig tycker jag som han ställde, det var att det var ju samma skada på båda öronen. Men du kanske bara vill ha en, sa han. Och jag frågade varför då, så? Ja, men det finns en del som har såna här skador. De vill bara ha en, för att då syns det inte på samma sätt. Och redan där så var det lite, tyckte jag att om jag nu är hörselskadad och behöver hörapparat, så är väl det det viktiga, inte hur det ser ut. Så det fanns ju någonstans, och kanske finns fortfarande någonstans där, att man inte ska synas, att hörapparater är något skämmigt överhuvudtaget. Jag har aldrig känt så, utan jag har precis tvärtom. Det här är viktigt för mitt liv, och därför har det hela tiden varit viktigt att se till att man har bra utrustning, att man hör på ett bra sätt för att kunna fullfölja jobb och ha en bra relation hemma och familj och allting sånt där. Vid en period som jag funderade på när jag var i Helsingborg, så hade jag en spelare som han hade spelat, och så här, helt plötsligt kom han med glasögon, och jag undrar liksom, ser du dåligt, så, för att jag hade inte uppfattat att det var på det sättet. Nej, sa han, jag har bara glasögon för att det är snyggt, sa han, så det är fönsterglas i. Och min tanke då var ju liksom att när jag hade hörapparat, så undrar, alltså en skillnad, det är båda sakerna, att se dåligt och att höra dåligt, är ju funktionsnedsättning på något sätt. Så att, men det finns ju inte, när det gäller hörapparater har man inte kommit dit, så att Gucci eller Versace eller vad de heter här nu skulle göra några jätteflashiga hörapparater där man skulle säga att wow, om man går ut och känner sig att det här är riktigt häftiga prylar, medan där så är ju glasögon. Men det kanske finns någon som tar upp det här och att det kommer dit, för att på så sätt kanske det blir flashigt att komma med ett par verkligt innehörapparater. Jag vet inte. Påverkade vi kan, ny aktion. Det är viktigt i mitt ledarskap. Det är viktigt i mitt sätt liksom också i privata livet. Det finns saker som jag inte kan påverka, eller min hörselskada, och det handlar liksom om vad jag kan göra, och sen hela tiden en ny aktion i det hela. Jag är väldigt musikintresserad, lyssnat väldigt mycket musik. Min mamma berättade att när jag var jätteliten så satt jag och lyssnade ut i någon gammal bil på stenkakor, och sen vart det vinylskivor och hela den vägen. Och jag tror att det är en del som jag har mått väldigt bra av, att ha haft musiken när man är själv och man inte behöver ibland kanske prata, kommunicera och så vidare, utan man har det som en, för mig har det varit en återhämtning i mitt liv, och lyssnar fortfarande väldigt mycket på musik, och då blir det ibland när man får frågan, det är väl därifrån hörselskadan kommer, att du har lyssnat på hög musik och varit på konserter och högt. Men det har jag absolut inte velat att det ska vara, för att det är en sån viktig del. Men när det gäller det här, så den här bilden är från en festival som jag åker i varje år, som jag försöker åka på. I mitt ledarskap så visar den här för landslaget, en av de första, att det finns saker du inte kan påverka, typ det här, att det är så lerigt så att du knappt kan gå ut tältet, och det är allting. Men vill man göra någonting, och vill man passionerat jobba med någonting, om det nu är fotboll eller om det går på festival, så måste man ut, och
Vi trotsade också den här gången väder och dåligt underlag och allting sånt där. Så att, jag tror att det är viktigt att, jobba på det här sättet, att påverka det man kan och inte lägga så mycket kraft på andra saker. En annan del som i mitt jobb när covid-19 kom här och så ställde det till lite för mig i mitt jobb. Och det var ju framförallt och kanske munskydden som gjorde att det var mycket svårare att hantera. Jag är ju väldigt van att läsa på läppar, att klara det. Och det gör att personer som pratar väldigt tydligt så hör jag. Men människor som inte rör på mun och som kanske ibland har en dialekt som gör att det är svårt, så har jag lite svårare att höra. Och det här ställer till det tycker jag ganska mycket, för att dels vill jag då att man skulle ta av sig munskydd så jag kunde se det, eller så fick jag liksom översättning. Så att det varit en mycket större problem i mitt yrkesliv än vad jag hade kunnat tänka mig. Hemma så var det inte kanske på samma sätt, men det är en del som man hoppas nu att allting ska bli bra, inte bara för den här delen utan naturligtvis för att alla ska kunna umgås på ett bra sätt utan munskydd, så att man ser munnen. Man kan framförallt kanske hamna i såna här glädje med glädje. Som också är naturligtvis en stark drivkraft i mitt jobb. Man pratar mycket om fotboll är känslor och ibland vinner man och ibland förlorar man. Men just den här glädjen att vara glad och att skämta mycket har hela tiden varit en drivkraft hos mig. Och jag tänker på ibland som hörselskada, det är ju som att hur man tål skämt och om någon vågar säga åt den. Och det finns ju alltid värderingar i det, vem man kan göra och hur bra man känner varandra. Men jag har hela tiden känt att man kan skämta om det här. Och jag kommer ihåg en av sketcherna här liksom från 40 Towers när den gamla damen med hörapparat och de... John Cleese säger åt att skruva upp volymen högre och högre, och så skriker han till där och hon hoppar till. Så jag tyckte det var fantastiskt roligt på den tiden när det visade sig. Då var jag inte hörsel, jag tycker det är minst lika roligt nu. Och så att för mig är det på något sätt att en acceptans av det hela, och när man accepterar någonting så ska man också kunna skämta om det på rimlig nivå. Sen gäller det att välja vem man skämtar med och så vidare. Men glädje är och humor är någonting som är en drivkraft för människor. Och då tycker jag att då får man bjuda på det ibland om någon skämtar om det här. Så att, i mitt jobb och i mitt privatliv så handlar det väldigt mycket tycker jag om ett teamwork, om samarbete och så vidare. Och att man har olika roller i damlandslaget, så är man kanske 22 spelare och uppåt 20 ledare. Alla har sina olika roller. 11 stycken startar och sen är det några som får eventuellt ersätta, komma in. Och så har man någon som sitter på läktaren och inte får spela under de här matcherna. Så i ledarskapet och i att bygga en grupp så är de här sakerna viktiga. Och för mig är det också i mitt privatliv ett teamwork. Mycket handlar liksom om familj och närstående runt omkring. Och en acceptans för det här att man har ibland en hörselskada. Och jag tror ibland att de som är runt omkring, de kan lida mer än vad jag gör i det hela. När ibland det blir missuppfattningar och... som det blir ibland, oavsett om det beror på hörselskador eller beror på annat, så i stora grupper så blir det missuppfattningar. Men försöka ha en tydlighet i det hela och ha en acceptans att man har olika positioner, man har olika roller i laget, men också i hemmet, i familjelivet, är att man behöver ibland hjälp, man behöver förståelse för att de runt omkring, och jag behöver ha förståelse för att det ibland kan vara jobbigt att leva med en som inte
kanske hör allting och man måste på något sätt få den tydligheten. Så att det handlar om teamwork både i jobb och hemma. Till sist så återkommer jag till där jag fortfarande är med den här frågan om när det här uppstod, och jag vet fortfarande inte. Jag träffade en gymnasiekompis här för ett tag sedan, och han kanske hade lösningen på varför jag är hörselskadad. Och 1977 tror jag det var, så när man var 18 år så var vi i London på Hammersmith Odeon och tittade på konsert. På den tiden så fanns det inga begränsningar när det gäller decibel och sådana saker. Det finns ju nu väldigt lagstadgat, vilket naturligtvis är bra. Men då var det ett förband, Steve Gibbons band, som spelade ganska högt. Men sen efter det så kom en på den tiden som var känd för att spela väldigt högt, väldigt högt, och gitarrist. Han hette Ted Nugent, och han berättade, min kompis då, att, och det här hade jag glömt bort, men han berättade att vi satt på första bänk, och under förbandet satt alla kvar, men när Ted Nugent kom in och slog sitt första ackord så reste sig enormt mycket människor och gick därifrån och höll för sina öron. Men på första bänk satt Peter Gerhardsson kvar. Skulle han ha gjort det? Vet ej. Tack.